God morgon och varmt välkomna till det här webbinariet där vi ska få lära oss mer om forskning kring våld i nära relationer och hedersrelaterat våld. Jag heter Thomas Jakobsson och jobbar på Forte och har projektlett det regeringsuppdraget som ligger till grund för det här webbinariet. Vi ska också få tillfälle idag att förutom presentationer av den rapport som finns som vi släppte här en veckan även få lyssna på diskussioner med en panel. Så vi ser mycket fram emot detta. Först av allt vill jag dock bjuda in min chef och generaldirektör Jonas Björk till att berätta lite om bakgrunden. Välkommen Jonas. Tack för det Thomas, och jag vill också önska er alla hjärtligt välkomna till det här webbinariet. Ja, Forte är en statlig myndighet under regeringen som jobbar med att främja och stödja forskningen om hälsa, arbetsliv och välfärd. I vårt uppdrag ingår också att identifiera områden där det behövs mer forskning. Vi ska också ta initiativ till forskning som kan möta kunskapsbehov inom våra områden. Och vi är väldigt glada att ni har tagit er tid att vara med här idag. Vi vet att många av er arbetar på ett konkret och nära sätt med att hjälpa och stötta de som har utsatts för våld eller förtryck, och många av er riktar er till våldsutövare för att vägleda dem till ett förändrat liv och beteende. Och det är också många av er som arbetar med de här frågorna på regional eller nationell nivå. Vi är helt enkelt väldigt många som är engagerade. Men vet vi hur vi bäst ska gå tillväga för att förebygga våldet? Våld i nära relationer och hedersrelaterat våld och förtryck är några av de mest utbredda, ihållande och förödande brotten mot de mänskliga rättigheterna. Och de senaste åren har präglats av allt större fokus på det här området, och det är på goda grunder. Det är en brännande aktuellt fråga oavsett om vi direkt är drabbade eller inte, och det vilar ett stort ansvar både på samhället i stort och på var och en att göra vårt yttersta för att våldet ska upphöra. Förra sommaren i augusti 2021 fick Forte ett särskilt uppdrag från regeringen att kartlägga forskning på de här områdena. Att arbeta förebyggande för att bekämpa mäns våld mot kvinnor och hedersrelaterat våld är ett viktigt mål i regeringens nationella strategi på området. Och de brottsförebyggande insatser som myndigheter och organisationer i nuläget använder verkar dock ha begränsad brottsförebyggande effekt. Både våld i nära relationer och hedersrelaterat våld förekommer alltjämt, och vi ser inga tendenser till att det minskar i omfattning. Det här öppnar förstås för frågor kring effekterna av insatserna. Och det står klart att vi med stöd av forskning behöver ta fram fler och bättre insatser och metoder som minimerar risken för att våldshandlingarna överhuvudtaget ska inträffa. Det är också tydligt att vi löpande behöver utvärdera de insatser som görs på området. Så det är med stor ödmjukhet inför komplexiteten i de här frågorna som vi återrapporterar uppdraget till regeringen. Och det är min och Fortes förhoppning att vi med hjälp av forskning ska kunna medverka till ett bättre våldspreventivt arbete. Och vi ser också att resultaten kan ligga till grund för det fortsatta våldsförebyggande arbete som genomförs i praktiken. Och det kan vara ett viktigt underlag för framtida forskningssatsningar. Så med det, återigen varmt välkomna och tack för mig, och därmed lämnar jag tillbaka till Thomas. Tack så mycket Jonas för den introduktionen, och vi går raskt vidare här i schemat. Här ser ni dagens agenda. Då kommer vi snart bjuda in Susanne Strand och Joakim Petersson vid Örebro universitet som har jobbat med en kartläggning av forskningen på området. Därefter så kommer vi presentera vilka förslag som Forte har för att möta de kunskapsbehov som finns. Och slutligen kommer, som jag nämnde innan, då, ha en panel där vi kommer diskutera forskning och praktik och hur det kan mötas på ett bättre sätt. Precis innan vi går vidare här till våra forskare så ska jag berätta lite bakgrund om det här uppdraget som vi fick från regeringen, så vi får lite inramning. Så det här uppdraget fick vi i augusti förra året, och det är inriktat på insatser, arbetssätt och metoder för att bekämpa och förebygga våld i nära relationer och hedersrelaterat våld. Så det handlar inte om varför de här fenomenen finns, utan vad man kan göra åt dem. Och regeringen hade också som ambition att den här forskningen skulle vara
så kallad praktiknära, att det ska vara forskning som berör yrkesverksamma på området och som kan omsättas till praktisk verksamhet. Vi slutredovisade det här uppdraget förra veckan, den 15 februari. Och vi är glada att den rapporten finns nu tillgänglig då och layoutad på Fortes hemsida. Andra delar som ingick i uppdraget var att man skulle sammanställa befintliga forskningsöversikter, metaanalyser och effektstudier, stod det. Alltså det här rapporten handlar egentligen om en översikt över översikter. Det ingår visserligen några så kallade primärartiklar i den här sammanställningen, men fokus har varit på att sammanställa det som redan har sammanställts. Så det har vi varit tacksamma att den avgränsningen har funnits med tanke på den korta tidsrymden som vi har haft att göra klart uppdraget. Vi skulle också identifiera vilka kunskapsbehov som finns utifrån den här sammanställningen och föreslår då inriktning på forskning framöver för att bemöta de här behoven. Och slutligen också komma med förslag på hur man kan förbättra det här eviga frågan kring nyttiggörande spridning och implementering av den forskningen som redan finns och den som tas fram framgent i ny forskning. Så i stora drag var det som det här regeringsuppdraget handlade om. Den politiska kontexten då till det här uppdraget är ju regeringens mål och strategier kring våld i nära relationer och hedersrelaterat våld. Och om man ska kondensera den här inriktningen som politiken har tagit de senaste åren är att man vill att man ska utöka fokus från ett arbete som har främst varit inriktat mot våld för att stödja våldsutsatta till att även inkludera insatser som ska förebygga och riskhantera och som är inriktade mot våldsutövarna då. Och då har man också sjösatt en strategi som togs fram 2017 och som blev klar 2006, som ska hålla på till 2026 rättare sagt. Och den här strategin tar utgångspunkt från de jämställdhetspolitiska målen om att mäns våld mot kvinnor ska upphöra. Förutom den här långsiktiga strategin som du har haft hållit på i flera år så har det tillkommit åtgärdspaket. Förra året kom det till ett åtgärdspaket på 40 punkter och det här regeringsuppdraget då är en del av att förbättra metoderna för att kunna bekämpa våldet. Så här tog vi oss an uppdraget då. Uppdraget med tanke på att vi ville titta på våld i allmänhet och även mäns våld mot kvinnor i synnerhet. Så att vi breddade lite, vi vill också kolla på kvinnors våld mot män och även särskilt ta hänsyn till icke-heterosexuella förhållanden. Som ni ser här då så har vi särskilt utsatta grupper med till exempel personer med funktionsvariationer. Vi har också ett fokus på det förebyggande arbetet och riskhantering som jag varit inne på som ligger i linje då med regeringens ambitioner. Och det är inte Forte som själva har gjort det här arbetet i stor utsträckning utan vi vill rikta ett särskilt tack till SBU som genomförde sökningarna och Susanne Strand och Joakim Petersson som är med här idag som har jobbat med kollegor som har jobbat med analyserna. Och vi vill även tacka dem som har varit med i vår referensgrupp och i en hearing som vi organiserade i slutet på förra året med forskare och andra organisationer. Här kan ni hitta rapporten
Som jag nämnde innan så har vi precis släppt den, och gå in på Fortes hemsida och ladda ner den och sprid den jättegärna till kollegor. Tack så mycket för det. Då kommer jag lämna över här till Susanne Strand och Joakim Petersson. Och välkommen in på scen. Ja, vi har fått äran att presentera den här kartläggningen som vi har gjort tillsammans med våra kollegor vid Örebro universitet. Det kommer att bli en väldigt kort presentation, och ni kan gå in och ta del av rapporten som finns då på Fortes hemsida. Och jag vill också börja med att tacka för att vi har fått möjligheten att göra det här uppdraget. Det har varit otroligt spännande, kort om tid, men fantastiskt roligt att få vara en del i arbetet. Precis som Thomas berättade så har vi ju haft en del utgångspunkter för vår kartläggning. Och lite kort då, så vi är kriminologer. Vi har också arbetat med andra forskare i socialt arbete när vi har tagit fram rapporten. Men vi har utgått ifrån Istanbulkonventionen som vårt ramverk, kan man säga. Och det finns särskilt inskrivet i den att man ska arbeta med att förhindra och förebygga våld. Och därmed har vi också tagit oss an att vi har tittat på riskhanteringsmetoder. Det är också där vi har bedrivit vår forskning under de senaste två decennierna. Så vi tittar på insatser, interventioner, skyddsåtgärder. En annan sak som vi tycker är väldigt viktig är ju att vi utgår ifrån att våld är en kriminell handling. Och med det sagt då, så har vi ytterligare några avgränsningar. Till exempel att vi har metoder att stoppa våldsutövaren har varit i fokus. Vi har valt att ta översikter där personerna är 15 år eller äldre, med undantag då för hedersrelaterat våld. Översikterna ska vara genomförda från år 2000 och framåt. Och anledningen till att vi har gått så långt bak som till år 2000 handlar om att vi vill fånga upp översikter som kan ha funnits även på mindre områden. Kartläggning inkluderar samhällets åtgärder. Men vi har valt att exkludera hälso- och sjukvården och deras insatser utifrån att de primärt handlar om hälsa. Men som naturligtvis är oerhört viktiga i arbetet för att förebygga våld. Och vi har tvingats att göra avgränsningar dels utifrån den korta tid vi har haft till förfogande, men också för att begränsa mängden forskning. Översikterna som vi kallar i rapporten är, precis som Thomas sa, det är systematiska översikter. Det är översikter som scoping reviews, och det är också metaanalyser. Så att det är en väldigt stor bredd, men det är inte bara effektanalyser vi har tittat på, utan vi har utgått ifrån den forskning som finns på området. SBU genomförde litteratursökningen åt oss, och det är vi de evigt tacksamma för. Ett stort och bra arbete som vi sen fick möjlighet att gallra. Vi granskade titlar, abstrakt och fulltexter, och sen har vi också tittat på kvalitet. Så att de översikter som finns med i rapporten håller alla en vetenskapligt medelhög eller hög kvalitet. Utöver det så har vi tematiserat vårt resultat. Också att ha med sig väldigt kort att den teoretiska ram som vi har är den socialekologiska förklaringsmodellen om våld i nära relation. Kortfattat kan man säga att det handlar om att en individ befinner sig i en relation som befinner sig i ett samhälle som befinner sig i en struktur. Och det gör att för att bekämpa mäns våld mot kvinnor behöver vi titta på alla nivåer. Därför att komplexiteten när det gäller våld i nära relation och hedersrelaterat våld och förtryck ligger i samspelet mellan dessa strukturer. Så ska vi verkligen kunna jobba med de här frågorna, så måste vi mötas. Dels över de teoretiska referensramar och perspektiv som vi har, men också att förstå att lagstiftning är lika viktig som att ha behandlingsinsatser för individen. Därför att våldet och dess uppkomst ligger någonstans däremellan och är inte samma för alla. Hade det varit enkelt så hade vi löst det här, men det är det inte. Vårt resultat. Kortfattat så har vi en
liten bild på resultatet. Vi har hittade 35 översikter när det gäller våld i nära relation. De här översikterna bestod av 641 primärstudier. Och det innebär att det är en stor mängd forskning. Men som ni kan se på bilden så är det primärt fyra områden som vi hittade ett flertal översikter på. Vi bestämde oss från början för fyra deduktiva teman, det vill säga vi bestämde att vi vill titta på våld i hbtqi-relationer, kvinnor som våldsutövare, hedersrelaterat våld och förtryck, men också stalkning. Eftersom vi vet att stalkning som en del av eftervåldet är oerhört komplext och det behövs andra typer av riskhanteringsmetoder på det området. Därför valde vi de temana som fasta och sen valde vi att skapa teman utifrån de översikter som vi hittade. Och som ni ser så var det ganska få översikter i våra deduktiva teman. Och det ger oss den kunskapen att det finns en väldigt stor kunskapslucka. Det vi ska göra nu är att kort presentera de 10 teman som vi har och slutresultaten. Så jag lämnar över till dig Joakim. Varsågod. Tackar. Ja, så det första temat som vi identifierade i den här kartläggningen var det vi kallar för primärprevention. Och insatser på en primärpreventionsnivå är den typ av insatser som vi sätter in för att förebygga våldet innan det överhuvudtaget inträffar. Den typen av insatser riktas därmed också till en ganska bred målgrupp. Det kan vara en hel befolkning i termer av en informationskampanj eller liknande. Och den typen av insatser syftar också till att oftast utbilda och förändra normer och attityder till våldet. Och det vi kan se i översikterna är att det finns en viss evidens för att den här typen av förebyggande program som syftet att förändra normer och attityder kring våld i relation har en positiv brottsförebyggande effekt. Det vi kan se är att män exempelvis får mer jämställda attityder och mindre acceptans för våldet. Men det vi kan se också här, en nackdel, är att den här typen av effekter är inte särskilt långsiktiga. Så vi behöver mer forskning om longitudinella studier med långsiktiga effekter på det temat eller kategorin. Vi hittar också att det till viss del finns stöd för alkoholpreventiva åtgärder, men det fanns oftast ganska svaga samband. Det kan vara saker som att man har höjt alkoholskatten eller man har begränsade försäljningstider eller begränsat utskänkningstillstånd. Så överlag ett relativt svagt samband, och en slutsats här är att vi behöver fler komponenter i det preventiva arbetet än bara alkoholpreventiva insatser. Vi hittar också att det till viss del finns evidens för insatser som syftar till att stärka kvinnors egenmakt, eller empowerment på engelska, i kombination med ekonomiska insatser. Och där hittar vi också att det kan gälla i höginkomstländer. Vi har ju exkluderat studier från låg- och medelinkomstländer utifrån överförbarhet till en svensk kontext. Men vi kan se att även i en höginkomstländer finns det en positiv effekt av den här typen av insatser. Sen hittade vi också att det finns visst stöd för att insatser som syftar till att öka kunskapen om våld i nära relation och hur man undviker och hur man bearbetar den typen av utsatthet hos personer med en funktionsvariation kan vara positivt. En nackdel här är att man bara tittat på personer med en intellektuell funktionsvariation, så det finns en begränsad generaliserbarhet här till andra grupper, och vi behöver mer forskning på det här. I vårt andra tema så tittar vi specifikt på våld i ungas nära relationer, och även här var det en hel del primärpreventionsprogram som också syftet att ändra och minska acceptansen för våldet helt enkelt. Och det vi kan se här är att det finns en viss evidens även här för att man kan få förändra attityder till våldet. Däremot finns det lite mindre stöd för att det här skulle ha en faktiskt beteendemässig påverkan, att det vill säga att våldet faktiskt kommer minska. Vi kan också se i en studie eller en översikt att våldet faktiskt ökade efter en sån här insats i en speciell högriskgrupp här av personer. Och sen slutligen bystanderprogram som syftet är att skapa aktiva ingripare, så att när man får kännedom om våldet ska man då kunna ingripa och avstyra den här typen av våld. Och här finns det också en viss evidens för att det här kan funka. Men återigen, mer effekt på attityder och kunskap om det än en faktisk beteendeförändring här. Och här kan också se en tydlig könsskillnad i de här resultaten, att kvinnor och unga kvinnor verkar vara mer benägna att ange att de skulle kunna agera som aktiva bystanders än vad män skulle göra. Lämnar till Susanne igen för nästa tema. Ja, tack. Vi hittade
en översikt om två översikter om prevention vid arbetsplatser. Och vi kan ju se mycket av de översikter som finns när det gäller förebyggande arbete på bredare nivå. Så handlar det om skolor, gymnasier, high school, universitet och college. Men var ska man då vara när man har passerat den åldern? Ja, där finns ju arbetsplatserna. Och det här ser vi som en väldigt viktig del i arbetet framåt även i Sverige. Att man mer aktivt kan jobba vid arbetsplatser. Och här såg vi då att det fanns en del översikter som handlade just om att jobba förebyggande vid arbetsplatser. Och det handlar om att öka kunskapen om våld i nära relation. Det handlar om att skapa en kultur där om man behöver söka hjälp, att man kan få den hjälpen. Det handlar också om att öka möjligheten för våldsutövare att på ett bra sätt ta som hand och komma vidare om man vill förändra sitt beteende. Så vi ser den här som extra viktig att ta med sig i det fortsatta arbetet. Sen kommer vi in på insatser från rättsväsendet som var ett eget tema. Och här kan man kortfattat säga att det finns ett litet stöd för att de sanktioner som finns inom rättsväsendet, det vill säga att gripa, häkta, anhålla, att fängelsestraff och liknande faktiskt har ganska låg effekt på återfall. Och att man behöver jobba med flera saker samtidigt. Vi såg att till exempel att återta vapenlicenser kan fungera väl, men då i grupper med där det finns ett högt våldskapital. Så att det kan fungera för vissa våldsutövare men inte för andra. Det finns ganska mycket kunskap kring kontaktförbud och hur kontaktförbud kan fungera. Och det är samma sak där. I vissa grupper kan det fungera väldigt väl, i andra grupper fungerar det mindre väl. Och här behöver vi ta till oss den kunskap som finns för att bättre kunna använda oss av de riskhanteringsåtgärder som vi faktiskt har idag. Situationell brottsprevention, det handlar om till exempel att ha larm i hemmet, att känna sig tryggare där. Det finns vissa goda exempel på att det skulle kunna fungera, men här behövs väldigt mycket mer forskning för att kunna dra några slutsatser. Det fanns också en studie som handlade om obligatorisk polisanmälan för yrkesverksamma, det vill säga om man inom sjukvården eller om man olika arbetsgrupper då som kommer i kontakt med våldsutsatta har en skyldighet att anmäla till polisen att det har förekommit våld. Och det finns väldigt lite evidens för att det faktiskt skulle kunna ha någon effekt. Men däremot så upplever man att man får ett bra bemötande rakt igenom, kan man säga, kring de här insatserna om det finns en hög kunskap hos praktiken om de här frågorna. Och nu lämnar jag över till Joakim. Mm. Och det temat som vi fann mest underlag för i vår översikt, det var just behandlingsinsatser för våldsutövare. Och det här är ett tema som är särskilt aktuellt i nuläget med tanke på socialtjänstlagens ändelse här förra året, som nu menar på att socialnämnderna ska verka för att våldsutövare som har utövat våld eller som utövar våld mot en närstående ska få hjälp att ändra sitt beteende. Och inom ramen för den här temat så hittade vi fyra kategorier som vi delade in i, och det vi kan se i det här enskilda behandlingsinsatskategorin är att det finns en hel del olika typer av insatser som bygger på KBT, till exempelvis motiverande samtal, men också den kanske mest vanligt förekommande insatsen som bygger på den feministiska analysen av våldet. Och den går ut på att våldet utövas på grund av makt och kontroll och patriarkala strukturer. Det vi däremot kan se i den här översikten är att den typen av modell som bygger på den feministiska analysen har en väldigt, eller ingen alls, effekt på våldet. Men däremot när man tittar på insatser som skräddarsys utefter våldsutövarens risk, behov och mottaglighet, den här kända RBM-modellen, då ser vi mycket mer positiva resultat. Och det är en väldigt viktig slutsats också i det här temat, att när man skräddarsyr behandlingen och insatsen utefter individens förutsättningar, vilka centrala riskfaktorer man har för våld, men också mottagligheten för det här. Och det kan röra saker som inlärningsstil, kognitiva förmåga, det kan vara saker som språkförutsättningar och så vidare. Om man anpassar insatsen efter det, då minskar risken för våld. Det kan vi ganska tydligt se i det här temat.
Vi kan också se att behandling som integrerar insatser både mot våldet men också mot förövarens missbruk eller psykiatriska tillstånd har en lovande effekt. Men även här finns det ganska lite forskning och det behövs forskning med starkare design och kan säga att det faktiskt är behandlingen i sig som är effektiv. Men lovande resultat här. Och likaså när vi kommer till parterapi så hittar vi också stöd för att det här kan vara en effektiv insats under rätt förutsättningar. Man måste kunna identifiera vilka par i det här läget då som är aktuella eller som är lämpliga för den typen av terapi. För det finns en risk att om man inte sätter in den insatsen till rätt person eller till rätt relation så kan risken för våld öka snarare än minska. Men här kan vi också se att det finns en del studier som har gjort den här typen av undersökningar vad gäller onlinebaserade interventioner. Så personer som inte har möjlighet att ta sig in till stan exempelvis eller som bor på glesbygd eller som i pandemitider som inte har möjlighet att ta sig utanför hemmet kan också ta del av den typen av intervention. Men även här behöver vi också mer forskning, men kort och gott lovande resultat på den delen. Och sen sista här med kulturellt anpassade insatser. Även här lyfts vikten av att anpassa insatsen efter den målgruppen man behandlar. Här fanns det inte så många studier eller inga studier alls faktiskt som tittade på faktiskt återfall i nytt våld. Men däremot kunde man se att när man anpassar insatserna efter målgruppens behov så minskar avhoppen ifrån behandling. Och det är också en väldigt viktig sak för vi vet att avhopp från behandling är en väldigt stark riskfaktor för återfall i nytt våld. Och sen slutligen det sista temat som vi identifierade i den här översikten var samverkan på samhällsnivå. Och här kan man säga att det är ganska svårt att säga om det här funkar eller inte vad gäller minskande av våld, men vi såg att det finns en effekt på att de utsatta som blir föremål för en samordnad samhällsinsats där flera olika myndigheter samverkar med varandra upplevde det som att de fick bättre stöd, bättre support och bättre bemötande från de här myndigheterna och verksamheterna. Men i och med att det här är snarare en form av approach eller en form av metod snarare än en specifik insats så var det väldigt svårt att dra en slutsats om vilka specifika insatser inom ramen för den här samverkansformen som var effektiva. Och då tar vi de fyra förutbestämda teman som vi hade. Och ett av dem var ju då HBTQI-relationer. Och där kan vi kort och gott sammanfatta forskningsläget med att det saknas forskning om förebyggande arbete och riskhantering för den gruppen. Vi hittade en översikt, men den handlar i större utsträckning om riskfaktorer och vad man skulle behöva för riskhantering. Och vi valde att ta med den utifrån de brister som ändå finns på området så att vi lyfter frågan. Men det saknas forskning. Och samma gäller att vi tittade på kvinnor som våldsutövare. Att det saknas forskning om förebyggande arbete och riskhantering för kvinnor som våldsutövare. Det är en viktig fråga att ta med utifrån att våldet ibland kan vara situationellt. Så att både män och kvinnor utövar våld. Och det är därför viktigt att också lyfta att vi till stor utsträckning bygger våra riskhanteringsmetoder och förebyggande arbete på att det är män som är våldsutövare mot kvinnor. Därför har vi tyckt att det var viktigt att titta på HBTQI-relationer och kvinnor som våldsutövare så att vi kan identifiera alla våldsutövare och alla våldsutsatta och göra någonting åt våldet på alla plan. Vi tittade även specifikt på stalkning. Vi hittade en bra översikt som handlar om rättsväsendet och då mer internationellt. Och det stödjer mycket av den forskning som också finns när det gäller våld i nära relation. Men att stalkarna är mer inbitna, de förföljer i högre utsträckning och är ju per definition återfallsförbrytare i och med att de har den här upprepade kommunikationen. Och det gör att framför allt så handlar det om att öka kunskapen. Det finns svårigheter att identifiera stalkarna och då innebär det också att man kan sätta in åtgärder som kanske inte har den effekten som om man kombinerade insatser med varandra. Vi visste från början att det var få studier på området så här valde vi att ta med primärstudier och då hittade vi också studier som handlade om förebyggande insatser, kontaktförbud, polisiärt arbete och samverkan.
Och kortfattat där också kan man säga att särskilt kontaktförbuden blir en viktig pusselbit, därför att man kunde se att de utsatta som också, där det fanns ett kontaktförbud, de fick i högre utsträckning också domar i kommande mål. Så att det var en viktig del att ta sig an hela ärendet och titta på stalkningen som hade pågått under en längre tid. Och det vill vi särskilt skicka med. Det sista området som vi har studerat var hedersrelaterat våld och förtryck, vilket är ett väldigt stort område. Tyvärr så finns det väldigt, väldigt lite forskning på området. Och här valde vi att ta med den översikt som vi hittade. De handlade om barnäktenskap i låg- och medelinkomstländer. Även om vi hade avgränsat för låg- och medelinkomstländer. Det som kom ut ur den här översikten är att man jobbar väldigt mycket med de här frågorna för att barnäktenskap och att unga kvinnor ska förlänga tiden till graviditet, och att det genom att öka skolgången för flickor så skjuter man också på den här tiden till äktenskap och till graviditet. Det är en låg överförbarhet av den här studien till Sverige, eftersom vi till exempel har skolplikt. Men det är ändå bra att veta att man jobbar väldigt mycket på folkhälsoområdet ute i världen med de här frågorna. Det är också så att den här översikten inte handlar specifikt om hedersrelaterat våld, men den är bedriven i länder där det också förekommer hedersrelaterat våld i hög utsträckning. Vi valde att ta med primärstudier även här. Och hittade då fler studier om barn- och tvångsäktenskap, men på samma tema. Vi fann en studie från Sverige som handlade om skyddade boenden. Och det som kommer ut ur den studien är framförallt att de unga flickorna som intervjuades menar att det är lika begränsande för dem att vara i det skyddade boendet som den begränsning som de försökte komma ifrån. Det behövs otroligt mycket mer forskning på det här området om vad kan vi göra för att förbättra situationen för de som är utsatta för hedersrelaterat våld och förtryck. Vi kan en hel del om varför det uppstår och hur det ser ut, men vi kan väldigt lite runt om i världen om hur vi ska jobba med att förebygga och hantera den här typen av våld. Och här lämnar jag över för en slutsats om vad vi har hittat. Ett försök att summera lite kort vad vi har hittat för någonting generellt sett. Det vi kan se är på primärpreventionsnivå att det finns viss evidens för att insatser som ska syfta till att ändra normer och attityder mot våldet kan vara effektivt. Men vi har väldigt fortfarande lite kunskap om de här långsiktigheten av effekterna, om de håller i sig över tid och om de också kan ha en faktiskt beteendemässig påverkan eller förändring. Så det behövs mer studier om den typen av kunskap. På sekundär nivå, sekundär prevention, så hittar vi generellt sett ganska få insatser som riktas mot personer som är i en riskgrupp för att utöva våld eller utsättas för våld. Och även här behövs det mer forskning. Bland annat med bakgrund att vi hittade ett par studier som visar på att i högriskgrupper kan den typen av insatser faktiskt förvärra våldet. Och så vi behöver mer forskning för att veta exakt vad det kan bero på och vilka de här grupperna också är. Och sen slutligen på den sista tertiära nivån så kan vi med ganska gott samvete säga att vi bör övergå den här traditionella inställningen till behandling som att vi ska ge samma behandling till alla förövare, till samma målgrupp. Vi måste börja behovsanpassa behandlingen utifrån individens risk, behov och mottaglighet. Och på så sätt kan vi komma vidare i behandlingen och även i utvärdering av behandling för att kunna hitta effektiva resultat. Och vi vet också att, exempel som Susanne nämnde förut, kontaktförbud kan vara effektivt om det riktas till rätt personer och också om det kombineras med andra insatser. För det är väldigt sällan som att det här förbudet kan gälla för bara som ett ensamt skydd mot våldet. Så vi behöver generellt sett mer och starkare forskning på området. Vi behöver mer forskning som kan säga någonting om kausala samband. Det vill säga, är det verkligen insatsen i sig som har en effekt eller påverkan på beteendet? Och vi behöver också kunna följa upp den här typen av effekter över en längre tid. Vi lämnar med Susanne för en sista avslutning.
Ja, så det förebyggande arbetet på olika nivåer, att försöka knyta ihop säcken. Vi har hittat väldigt mycket forskning på olika nivåer och vi tänkte knyta ihop det genom att ta fram då att på strukturnivå, där jobbar vi med preventionsprogrammen som Joakim har berättat om under vår dragning här. När det gäller samhällsnivån, ja, där har vi samverkan mellan aktörer. Att vi i större utsträckning behöver utforska och se hur kan samhällets olika aktörer som polis, socialtjänst, skola, för att nämna några då, jobba tillsammans mer effektivt. Och här vill vi också särskilt lyfta arbetsplatsen som en väldigt viktig arena för det förebyggande arbetet. Och med det också då skolor, universitet som en del där ungdomar finns. På relationsnivå så finns det översikter som visar på resultat där man till exempel kan använda parterapi. Men vi vill återigen trycka på att det gäller inte för alla utan det är särskilda grupper, men att vi ska se möjligheterna. Och på individnivå då, som Joakim sa, både kontaktförbud och behandlingsinsatser finns det evidens för. Så med det här vill vi visa att det finns förebyggande arbete på alla nivåer. Ni har säkert förstått vid det här laget att det är same same but different. Så att vi jobbar med ungefär samma metoder, men de kommer att få olika utslag i olika grupper. Och det som är nyckeln som vi tror är ju samverkan mellan forskare och praktik. Att vi i högre utsträckning kan identifiera vilka behov har ni inom praktiken och vilken möjlighet har vi som forskare att hjälpa till att lösa de problem som ni upplever att ni har. Så att vi kan tillsammans jobba evidensbaserat med de här frågorna. Och med det så vill jag säga tack så mycket och lämnar över till Thomas. Tack så mycket Susanne och Joakim. Tack. Vi tar ett par frågor här bara direkt efter presentationen tänkte jag. Du nämnde Susanne att det finns väldigt lite forskning om det hedersrelaterade våldet och förtrycket. Vad är din reflektion kring det? Varför tror du att det saknas så mycket där? Jag tänker att det är en stor utmaning. Dels så är det organisatoriskt, hur vi ska organisera forskningen, men också lagstiftningsmässigt. Att det är svårt med till exempel sekretess. Det är svårt att få tillgång till det material som vi som forskare kan behöva. Sen är det också som så att forskning är i sin linda överlag. Så mycket av den forskning som har gjorts handlar om våldets uppkomst, vad innebär hedersrelaterat våld och förtryck, olika teoretiska förklaringsmodeller. Man har börjat titta på riskfaktorer och det finns forskning ute i världen som tittar på lagstiftningens eller behov av lagstiftningen. Så. Men vi har liksom inte kommit till nästa steg och det är nog för att forskningen är i sin linda, men det behövs. Spännande och viktigt. Joakim, om vi har stått det rätt så är det här med behandlingsinsatser din grej och det är någonting som du forskar kring. Och som du nämnde så är det ju någonting som socialtjänsten förväntas jobba mycket mer med framöver. Vad ser du för utmaningar och möjligheter i det här arbetet? Om man börjar med utmaningar så tänker jag att det vi kan se i den forskning som finns är att de som söker sig till behandling som socialtjänsten kan erbjuda som en slags öppenvårdsbehandling, de har oftast en samtida problematik med missbruk eller psykisk ohälsa som också behöver behandlas. Och i och med att det här sköts av separata lagstiftningar, hälso- och sjukvården kontra socialtjänsten, så behövs det en samverkan i de här fallen. Och det kan vi se tyvärr i Socialstyrelsens dödsfallsutredning att där har man inte alltid lyckats med den samverkan. Så det är en utmaning. Om man ser positiva och möjligheterna med det här så har vi en grupp män, som oftast män, som är mer motiverade till behandling, som söker behandling. Vi vet också att många män säger att det finns en tröskel mot att söka hjälp och stöd. Så att får vi ut och lägger vi mer fokus på den här frågan och lyfter den, så tror jag det kan öka motivationen också hos de som då inte är inom kriminalvården exempelvis, där vi vet att motivationen kanske inte är lika genuin eller omfattande som hos de som söker hjälpen frivilligt då. Just det. Tack så jättemycket från er båda. Ni kommer tillbaka in om en liten stund, men nu ska jag bara presentera lite om Fortes förslag framgent då, kring forskningsfinansiering och hur man kan arbeta för att öka spridning och nyttiggörandet av forskningen som jag var inne på tidigare. Så detta är då Fortes syn på frågan och
kan läsas i det här missivet som vi har publicerat tillsammans med den här rapporten då. Så det här är ett, som det finns ett myndighetsförslag. Så det första då när det gäller inriktning på forskning som kan möta de här ganska så omfattande kunskapsbehoven som vi precis har hört kring då, så kan man väl säga att vår utgångspunkt har varit att det är viktigt att det finns en bredd i forskningen, att det finns flera olika teoribildningar och ståndpunkter. Det är liksom, och det finns det verkligen i både forskningen kring våld i nära relationen och hedersrelaterat våld. För att verkligen ta tillvara på detta och utnyttja den här spännvidden som finns i forskningen, så är det dock viktigt att man samlas och bedriver forskning tillsammans också och har ett utbyte. Och det tycker vi då att man ska göra då. Man ska, det finns en vinst då att bedriva forskning om våld i nära relationer och hedersrelaterat våld tillsammans. Och det kan ske på många olika sätt med utbyte mellan olika universitet, att det kan vara tvärvetenskaplig forskning som bedrivs, att man skapar forskningsmiljöer där det finns tillfälle för de här olika traditionerna att mötas. Vi tycker också att det här som vi har framförallt belyst idag kring insatsen mot våldsutövare, att den typen av forskning som i stor del är i sin linda också behöver bedrivas tillsammans med forskning kring som har pågått längre, om jag förstått det rätt, som har varit mer inriktat på att stödja våldsutsatta. Så att få ihop de två olika grenarna ser vi att det finns en tydlig vinst med. Och även om man reflekterar kring den här bilden vi såg i slutet kring de olika nivåerna, och även när det gäller prevention och struktur, samhälle och så vidare, att det är viktigt att ta hänsyn till detta i forskningen när man samlar den då på det här sättet, att liksom tidiga breda insatser behöver också påverka, och det finns ett samspel mellan insatser som är mer inriktade mot de som redan utför våld, och då som jag var inne på tidigare, de stödjande modellerna för de som har blivit utsatta redan. Vi håller också med om den här slutsatsen som vi fick höra precis nu, om att det behövs en utökad samverkan mellan forskning och praktik. Och det, vi tycker att det är viktigt här då att frågeställningarna som forskningen kommer att adressera, att de formuleras i nära dialog med de som är yrkesverksamma på området. Det kan vara både i praktisk verksamhet men även i policyutvecklingen, och det beroende då på vilken del man är intresserad av. Så att där finns att man hittar modeller för att det ska finnas ett utbyte mellan forskning och praktik är väldigt viktigt. Det behöver också, vi tänker att den forskningen som man behöver bedriva framöver också behöver liksom sitta nära det nationella våldsförebyggande programmet som regeringen har lanserat, och den här strategin som jag berättade om inledningsvis, och de här åtgärdsprogrammen, så att det verkligen blir forskning som stödjer den praktiska verksamheten och den policyutveckling som sker. Sist men inte minst då, så vill jag bygga lite på det som vi hörde här från Joakim och Susanne kring att det behövs en långsiktighet i forskningen för att kunna mäta insatsens effekter under en längre tidsperiod, så vi vet om vi verkligen får effekt av det vi gör under en längre tid. Men vi behöver också bedriva forskning med en typ av forskningsdesign då, som vi hörde om precis här, där man kan mäta verkligen effekterna av insatserna. Och det kanske finns fler olika utfallsmått som man ska använda, men att själva forskningsdesignen behöver vara väldigt stark. Så det påverkar hur man ska finansiera och lägga upp ett sånt här eventuell strategisk forskningssatsning som vi föreslår.
går vi över då till det här med åtgärder för spridning och implementering av vetenskaplig grundad kunskap. Och i dagsläget då, så i och med de här strategiska dokumenten och olika inriktningar på politiken, så finns ett fördelat ansvar för de här frågorna på många olika myndigheter och organisationer. Och det har vi ingen åsikt kring, utan vi tänker att det är bra att det pågår mycket verksamhet, men däremot så behöver man bygga in i det här systemet som är etablerat löpande utvärdering och uppföljning, men även möjlighet till forskning. Så man behöver tänka till kring det när man startar nya initiativ, att det är inbyggt från början. Vi tycker inte heller att i dagsläget att det finns någon motivation för att bygga upp något nytt system för det här då, utan man behöver nog jobba med det som man har och utnyttja de nätverk som redan är etablerade inom till exempel socialtjänsten. Där finns det strukturer som heter Samverkansgrupp för kunskapsstyrning i socialtjänsten till exempel, och regionala samverkan och stödfunktionsstrukturer, som förkortas RSS. Och där tänker vi att genom de strukturerna så kan man ytterligare förbättra kunskapsspridningen. Sist men inte minst då, så tycker vi att vi förespråkar rättare sagt att det behövs en funktion för att löpande utvärdera och analysera alla de initiativen som pågår inom våld i nära relationer och hedersrelaterat våld i Sverige. Och den här analysfunktionen bör kopplas då till forskning naturligtvis, men även ha en egen existens för att verkligen serva kommuner till exempel i att löpande förbättra, när man ska starta upp ett initiativ, att man har rätt metoder i verktygslådan så att säga, och även kunna följa upp och se om insatserna har effekt över tid. Så det var lite om Fortes förslag på området baserat på den här kartläggningen. Och med det så vill jag bjuda in vår panel. Så vi tänkte så här att vi bjuder in var och en i panelen idag. Vi är fem stycken i panelen och som kan vi har en inledande fråga på 5 minuter till var och en av er. Och jag tänkte börja med Dennis Nyström. Du är verksamhetsansvarig vid organisationen MÄN. Kan du berätta lite om MÄN och hur ni arbetar förebyggande med våld i nära relationer och hedersrelaterat våld? Tack. Jag börjar med klassiken att glömma att unmuta mig själv. Ja, men vad fint att vara här. Jag kan berätta lite kort om organisationen MÄN och vad vi gör. Det är en ideell medlemsorganisation som har idag ungefär 3000 medlemmar, mestadels män, men samlar liksom många som vill engagera sig i frågorna om mäns våld mot kvinnor. För en jämställd värld utan våld. Och egentligen kan man väl säga att organisationen startade en gång i början på 90-talet just för att rikta fokus på män och vad män kan göra för att ta ansvar för mäns våld helt enkelt. Så vi har medlemsaktiviteter och lokalgrupper runt om i landet som håller på med samtalsgrupper och liksom engagerar sig själva och andra män i ett förändringsarbete helt enkelt. Vi har ett kansli i Stockholm där det jobbar ett 30-tal människor med olika bakgrunder för att utveckla metoder, sprida metoder, utbilda, föreläsa om våldsförebyggande arbete. Så där jobbar vi professionellt med de här frågorna, särskilt då våld i nära relationer och mäns våld mot kvinnor. Vi har en stödjour på nätet som riktar sig till unga killar och unga män. Och vi har en samtalsmottagning för just unga killar som är i gränslandet eller är oroliga för att utöva våld. Men vårt primära, eller vårt liksom huvudsakliga fokus är att ta fram och arbeta och utbilda i det som ni har kallat för primär
primära universella våldsförebyggande metoder, alltså innan våldet har uppstått. Så vad kan vi göra så att det inte uppstår överhuvudtaget? Så där utvecklar vi, då har vi en rad olika metoder som bland annat MVP som omnämns i rapporten, jämställd föräldraskapsstöd riktat till män och agera tillsammans. Och, ja, det finns en massa metoder som vi utvecklar och utbildar i för att kunna jobba våldsförebyggande i en bredare mening. Så det är någonting som, ja, men som vi gör till vardags. Vi utbildar skolpersonal, fritidsledare, kommunledningar och det som jag gör till vardags. Att jobba med det jag kallar för en kommun fri från våld, där vi ser att liksom, ja, vi behöver ta ett helhetsgrepp kring hela kommunens kapacitet kring att jobba strukturerat och långsiktigt med våldsförebyggande arbete. Och när det kommer till hedersrelaterat våld så har vi kanske under de senaste 5 åren utvecklat oss själva och del av de metoder som vi använder oss av. Och där kan jag bara säga att där speglas ju, där ser vi ju liksom kunskapsluckorna, särskilt när det kommer till den universella primärnivån. Så vad är det vi behöver göra för att förebygga hedersrelaterat våld och förtryck i ett, liksom, ett tidigt skede så där. Och inkorporera det i redan befintliga metoder så att det arbete mot hedersrelaterat våld och förtryck blir en del av en bredare våldsförebyggande ansats. Toppen, tack så mycket. Jätteintressant att höra om er verksamhet och vad ni behöver framöver för att jobba evidensbaserat. Vi återkommer till dig, Dennis, om en stund, tänker jag. Men nu vill jag bjuda upp Sabina Landstedt som är stödsamordnare på Riksorganisationen Glöm aldrig Pela och Fadime. Ja, men när vi hade vårt förmöte, Sabine, så sa du ju att liksom, i ert arbete så märker ni ofta att liksom, barns rättigheter att leva fritt från våld och leva ett gott liv krockar med det här familjeorienterade perspektivet som ofta är dominerande. Skulle du kunna berätta lite mer om er verksamhet och hur ni ser på det här dilemmat om barns rättigheter och familjers rättigheter? Ja, tack för inbjudan. Jag tänker presentera kort GAPF då, som står för Glöm aldrig Pela och Fadime organisationen. Och vi är då en ideell organisation som arbetar mot hedersrelaterat våld och förtryck och har gjort det i 20 år ungefär. Vi arbetar med 3 stycken verksamhetsområden. Det första är ju opinionsbildning. Den andra är stödverksamhet och den tredje är utbildningsinsatser. När det gäller utbildningsinsatser så är vi ute och föreläser hos yrkesverksamma. Det gäller skolan, socialtjänst, polis och andra aktörer som på olika sätt kommer i kontakt med hedersutsatta. Sen arbetar vi mycket med opinionsbildande aktiviteter där vi bland annat har Fadime-dagarna en gång per år. För att uppmärksamma hur situationen för hedersutsatta ser ut bland annat. Och där jag själv är verksam då, det är stödverksamheten. Och där har vi en stödtelefon som är öppen dygnet runt alla dagar i veckan. Och vi är flera stycken anställda som bemannar det. Och stödverksamheten och telefonen vänder sig både till de som är utsatta men också till de som är yrkesverksamma och som behöver ha råd och stöd i hur man ska kunna hantera olika ärenden kopplat till hedersproblematiken. Och när det gäller frågan och vad vi ser utifrån de erfarenheterna vi har vad gäller kontakt med de som är utsatta då, så kan vi ju många gånger se att det är de som är utsatta för hedersvåld och blir aktuella hos socialtjänsten exempelvis och kommunerna för olika stödinsatser. Så har man många gånger ett mer familjeorienterat perspektiv och man saknar också ibland ett barnrättsperspektiv. Och det hela tanken många gånger är vår erfarenhet att man vill återförena barnet med familjen trots att det finns enormt mycket våld. Och
Här önskar vi att man tittar närmare på hur man ska kunna göra så att man inte hela tiden ska skicka tillbaka den som är utsatt för hedersvåld, utan att faktiskt säkerställa att våldet inte förekommer. De barn och ungdomar som tar kontakt med vår stödverksamhet, vi uppmuntrar, vi uppmanar, vi följer med just till de som ska kunna ge skydd och stöd till när man är utsatt för hedersvåld. Men då behöver också samhällets aktörer vara beredda att kunna också ha kunskap om hedersrelaterat våld och förtryck. Vad det innebär att leva i den kontexten. För våldet är extremt och många gånger så finns det många olika typer av våld. Och då behöver man jobba mycket mer med att skydda den som är utsatt och inte skydda det både kortsiktigt och långsiktigt. För det vi ser ju också är att det görs många kortsiktiga stödinsatser från samhällets sida i det här området. Och då behöver man ju se till att vi också gör långsiktiga insatser. Så att skyddet och stödet till de utsatta behöver ske på både kort och långsiktigt. Och att jag tar upp det här just familjeorienterat perspektivet, det gör jag utifrån att de erfarenheterna vi har och vi kan också se i andra rapporter. Bland annat Amanda-kommission-rapporten, där framkommer det ju att barns rättigheter, barns mående och deras rätt att få leva utan våld och förtryck väger inte lika tungt i de här processerna, utan det är föräldrarnas vilja och intresse som går före. Och det tycker vi naturligtvis är oerhört problematiskt. Tusen tack Sabina för att du lyfte de perspektiven. Jag tänker att vi bygger vidare på det här med hedersrelaterade våldet och förtrycket och bjuder upp Åsa Wallinder. Du är verksamhetsutvecklare för hedersrelaterad brottslighet på den nationella operativa avdelningen NOA på polisen. Och som vi har hört nu då, så skiljer sig det hedersrelaterade våldet från det våldet som är vad vi brukar kalla för våld i nära relationer, i och med att det ofta är fler personer som är utöver våldet mot ett barn eller mot en familjemedlem, och att det är sanktionerat av den här släkten. Så det är en delvis annorlunda problembild från våld i nära relation. Hur resonerar ni kring detta på polisen och vilka svårigheter ser ni med att arbeta med det här problemet? Ja, först och främst vill jag tacka att jag fick komma. För att vi ska kunna utveckla våra arbetssätt och metoder inom polisen så behöver vi forskning, och som det har presenterats här så saknas det ju tyvärr forskning. Vi behöver forskning som utgår från en svensk kontext, det svenska samhället och den svenska lagstiftningen. Och som redan är sagt så finns det ju vissa faktorer som skiljer hedersrelaterat våld från annat våld i nära relation. Och bland annat det här med kollektivet, att det är flera gärningspersoner och att lojaliteten kan ligga hos den egna gruppen. Och det är ju ett problem som måste kartläggas, och vi måste ha forskning om hur vi ska komma till rätta med det här. Det kan ju finnas personer inom polisen och inom andra myndigheter där lojaliteten inte ligger hos brottsoffret, utan hos den som har begått gärningarna. Det är ju en gemenskap och en trygghet att tillhöra en grupp, och det är också positiva saker med det. Men den här gemenskapen blir fel när den förtrycker enskilda individer och hindrar barn, många gånger är det, och unga, från att bestämma över sitt eget liv. Och det blir fel när man kränker barns rättigheter. Barnkonventionen är ju bland annat lag i Sverige sedan några år. Och där blir det fel. Och vi behöver ju också hjälp med kartläggningen av förekomsten av hedersrelaterat våld och förtryck på ett bättre sätt. Och när det gäller förebyggande arbetet så finns det ju knappt någon forskning alls som vi kan stödja oss på. Och vi behöver ju veta vilka insatser som kan hjälpa till så att barn och unga inte hamnar i
en situation där de blir utsatta för våld och förtryck och brott. Och vi behöver ju också veta vad vi kan göra för att inte personer ska bli gärningspersoner. Och med forskning som grund så blir det ju också lättare i hela rättskedjan att fastställa om ett brott har hedersmotiv. För i slutändan av en rättsprocess så ska det ju bevisas om det finns ett hedersmotiv bakom, och då behövs det forskning att stödja sig mot. Toppen, Åsa. Tack för de reflektionerna där. Så fint att höra också från er att det behövs mycket mer forskning på det här området. Vi går vidare till Erika Gyllensvärd. Du är kollega här med Åsa, men du jobbar på polisen med våld i nära relationer. Du har beskrivit ert arbete som ett tillsammansprojekt för att kunna jobba, för att kunna bemöta. Ingen aktör kan själv ensamt förebygga våld i nära relationer, utan man behöver göra det i form av samverkan. Kan du berätta lite mer om ditt arbete? Tusen tack för inbjudan och för en väldigt intressant föredragning. Och det är otroligt välkommet att ni har tittat på de här förebyggande insatserna och åtgärderna gällande brottsförebyggande arbete mot mäns våld mot kvinnor. Och jag håller just nu på med en förstudie tillsammans med Utvecklingscentrum Syd, som då har brottsförebyggande perspektivet som sitt huvudansvar. Den heter då Brottsförebyggande metoder för att förebygga mäns våld mot kvinnor. Den rapporten ska vara klar sista maj, nu i vår. Och utifrån det då så ska vi lämna rekommendationer på en eller flera metoder som därefter kan prövas. Och i det här arbetet har vi också med forskare i vår referensgrupp. Bland annat så följer vi väldigt tätt Intimate Partner Violence Intervention, som då förkortas IPVI. Och det är ett arbete som nu pågår med implementering i Malmö. Och det är likt GVI-strategin, och lite slarvigt brukar man säga sluta skjut, brukar man kalla den metoden som pågår i Malmö. Och det är alltså uppsökande verksamhet för att prata med våldsutövare gällande våldet samt erbjuda stöd och hjälp. Och samtidigt då som den våldsutsatta också får insatser. Och det här är ett samarbete mellan polisen, Malmö stad och kriminalvården. Och så kommer man också kunna koppla på fler där man ser att man har behov då. Och det är väldigt viktigt utifrån våld i nära relationer att kunskapen finns, att alla polisanställda har en tillräckligt hög lägstanivå gällande just våld i nära relationer. Och där har ju polisen, vi pratar om brott i nära relation, fast våld i nära relation, det är ju ett bredare perspektiv, och vi behöver ha den bredare kunskapen. Allt våld är inte brottsligt, men kan vara oerhört skadligt i ett livsloppsperspektiv. Och också att det fortsätter ofta genom flera generationer. Och där har ju vi från polisens sida en unik möjlighet att tidigt upptäcka våld när vi kommer in i olika sammanhang. Och då behövs tillräcklig kompetens för vad våld är och vem man kan hänvisa vidare till. Så att vi liksom kopplar på rätt instanser där. Och också rutinmässigt informera våldsutövare om att det finns hjälp och stöd för sitt aggressiva beteende. Till exempel då nationella telefonlinjen Välj att sluta, men killar.se eller 1000 möjligheter, ungarelationer.se. Och då är det viktigt att vi har kunskap i egen organisation. Men man tänker på också utifrån det här ni pratade om med arbetsplats. Och att man då har kunskapen att det är inte vi och dem, utan vi har såklart också medarbetare som lever i destruktiva förhållanden. Och då behöver vi ha den här kunskapen, våga se, stödja och hjälpa. Och det handlar också mycket om kultur och attityd, som vi självklart också behöver arbeta med, likt många andra instanser i samhället. Och jag skulle vilja avsluta med ett citat från Ragnhild Hennum, som då är juridikprofessor i Norge. Och hon ledde också partnerdrapsutvalget, varslade drap, som är en OU
2020-17 heter den motsvarande SOU som vi har i Sverige. Hon säger så här: det viktigaste för att förebygga våld är att man uppfattar att det som sker är våld. Tack så mycket där, Erika. Passar det bra med övergången till nästa person, med juridikprofessor? För med oss här har vi också Monica Burman. Du är professor i juridik vid Umeå universitet vid enheten för polisutbildning. Din forskning berör ju mycket koppling mellan juridik och olika maktstrukturer i samhället, till exempel genus och rasism. Hur tänker du kring vilka förutsättningar som lagstiftningen ger som liksom en pusselbit i det våldsförebyggande arbetet utifrån den här presentationen vi har hört nu? Lagstiftning när det gäller att bekämpa och förebygga mäns våld mot kvinnor är mycket av ett tveeggat svärd. Å ena sidan är det så att vi klarar oss inte utan den här lagstiftningen. Det är ju otänkbart att vi skulle avkriminalisera mäns våld mot kvinnor. Problemet är ju, har ju oftast varit och är oftast det motsatta, att vi i för liten utsträckning betraktar det som ett brott, att vi lagför det och att det får straffrättsliga konsekvenser när man begår brott mot kvinnor. Så det är den ena sidan av saken. Samtidigt så vet vi också, som också den här kartläggningen har visat, att lagstiftning och rättsväsendets insatser ju inte fungerar särskilt väl. Det når inte de här förhoppningarna vi har om att det ska skydda kvinnor mot mer våld när våld redan har inträffat. Och vi har för många gånger veta att ja, det här är lite av ett slag i luften att ta till olika typer av insatser från rättsväsendet. Och då tycker jag också att det är viktigt att komma ihåg att lagstiftning och det rättsväsendet faktiskt gör också har andra betydelser. Naturligtvis så är det ju jättebra om vi har en lagstiftning som skyddar individuella kvinnor. Men lagstiftning och vad rättsväsendet gör är också oerhört viktigt på den normativa nivån. Och just lagstiftningens roll och rättsväsendets hantering av våld mot kvinnor som betydande på den primärpreventiva nivån tycker jag ofta kommer lite grann i bakgrunden. Så det är det första jag skulle vilja säga, att det här är en lite komplicerad fråga. Och det här betyder ju naturligtvis inte att jag anser att vi ska sluta upp med att göra insatser via rättsväsendet, utan vi måste ju envist naturligtvis jobba vidare för att göra det bättre. Och det jag då särskilt vill lyfta fram när det gäller just då mäns våld mot kvinnor, det är ju att vi måste inse och erkänna för oss själva att vi har inte nått hela vägen. Vi har fortfarande kvarvarande patriarkala strukturer och föreställningar om det här våldet som kommer till uttryck på olika sätt i lagstiftningen som sådan, men kanske framförallt i dess tillämpning och hur vi inom rättsväsendet förstår och hanterar ärendena. Och det här är inte alltid så enkelt att få syn på, få grepp på, för vi gömmer det oftast under ganska könsneutrala benämningar och sådär. Och jag är helt övertygad om att om vi ska nå effekt med lagstiftning och effekt med det rättsväsendet vidtar för många olika, ibland väldigt ambitiösa insatser, så måste det också följas av sociokulturella förändringar. Det här kan inte lagstiftning göra själv. Och en sån sociokulturell föreställning kan ju vara till exempel att man kanske utgår från att kvinnor många gånger är lika våldsutövande som män. Att det finns en form av likvärdighet i våldet mellan män och kvinnor i nära relationer. Och där har vi ju exempel på där i grunden välmenade och ambitiösa reformer. Till exempel i USA där man införde obligatoriskt gripande vid våld i hemmet. Istället ledde till att polisen grep både mannen och kvinnan. För att man utgick ifrån att det kunde vara vem som helst av de här två. Även om det var kvinnan som ringde. Även om det var kvinnan som uppvisade skadorna och så vidare. Och det här fick ju naturligtvis rakt motsatt effekt. Kvinnor tappade tilltro till det här systemet och slutade ringa till polisen.
Och det här tycker jag är ett bra exempel på att lagstiftning i sig inte räcker hela vägen. Ska vi nå effekt så måste vi jobba med de här sociokulturella förändringarna också. Tack så mycket Monica för de tydliga medskicken här också till, om jag förstått rätt, till rättsväsendet. Och tack alla för era värdefulla input här. Jag tänkte jag skulle skicka tillbaka frågorna här till Joakim och Susanne här och tänka hur resonerar nu när ni har hört de här liksom rösterna från praktiken och forskningen kring till exempel möjligheten att samarbeta mellan praktik och forskning framöver. Ja, tack så hemskt mycket för era värdefulla synpunkter. Jag uppfattar att vi i mångt och mycket är väldigt överens och att vi strävar efter ett gemensamt mål och att vi behöver bli bättre på att se förutsättningarna. Det är precis så som alla för fram här, att det finns metoder som kan fungera för vissa våldsutövare men inte fungera för andra. Och när vi gör forskning och bara tänker att det är en homogen grupp fast det är en väldigt heterogen grupp vi jobbar med, då kommer också utfallen att det blir ett nollsummespel. Vilket innebär att vi behöver jobba mer tillsammans. Vi behöver, som forskare behöver vi lyssna på praktiken. Vilka frågor är det som ni behöver hjälp och stöd med? Och praktiken, och då pratar jag framförallt på organisatorisk nivå. Vi har mött fantastiska människor som jobbar i frontlinjen och som verkligen vill vara med och hjälpa till i den här forskningen, men så stoppas organisatoriskt av olika delar. Och det är ett stort problem, tänker jag. Det kan handla om lagstiftning, om sekretess, hur vi samarbetar, att det finns lite resurser till att börja med inom praktiken. Och det gör ju att ska vi bedriva forskning så måste fler resurser också tillföras praktiken så att man kan vara med i den här typen av forskningsprojekt så att vi kan göra det tillsammans. Så om jag förstår det rätt så är det kanske ett medskick till chefer och till ledningen av olika verksamheter att man måste skapa förutsättningar också. Ja, och jag tycker särskilt det som lyfts på slutet här, att om vi ser det väldigt dikotomt så kommer vi också få dikotoma resultat. Och det behövs mer än repressiva åtgärder för att de har ganska liten effekt. Och det är inte alltid som att effekten ska mätas i återfall, utan vi måste titta på andra utfallsmått också, som till exempel livskvalitet för de utsatta. Vi behöver förhindra att våldsutövarna inte utövar våld mot en ny partner. Så vi behöver långsiktig forskning som följs upp mer än de 6 månader som är ganska standard i de översikter som vi har tittat på. Då. Den ideella sektorn har ju varit och är väldigt viktig i arbetet med att hjälpa våldsutsatta och nu kanske även mer att man jobbar förebyggande. Jag tänker, om jag skickar frågan vidare till dig Dennis kring det här. Jag vet att du har ett exempel som du berörde om hur ni har byggt upp liksom strukturer i kommuner för att jobba våldsförebyggande. Har du några reflektioner kring det här med era förutsättningar att koppla upp mot forskning och vad skulle ni behöva? Mikrofonen. Tack. Och det kan brusa lite här i bakgrunden. Min fläkt på datorn har fått fnatt. Men precis, så civilsamhället har ju liksom haft en viktig roll att ta örat mot marken och kunna liksom vara innovativa. Sen finns det såklart då ett behov av så här, om civilsamhället utvecklar metoder och gör en massa saker så behövs det en förvaltning och det behövs en nära koppling till forskning. Och det jag kan se utifrån också civilsamhället och mäns liksom roll i det primäruniversella preventionen, att förebygga våld innan det uppstår, så möjliggjordes det väldigt mycket av Arvsfonden, fick det uppdraget en gång på 2000-talet att stötta metodutveckling och sådana typer av projekt. För det gjorde det möjligt för oss att 2010 liksom göra en scope i Sverige men också internationellt kring så här, vad finns det för våldsförebyggande metoder som är lovande, som har någon form av evidens och som kan liksom vara intressant att anpassa till en svensk kontext. Så där sitter jag 2010, 12 så till och med var, och
sitter och försöker anpassa våldsförebyggande metod genom att ha samtal med unga killar och tjejer i klassrum. Och våld fungerar bra att snacka om. Jag tycker att du sätter ordet på det, just det här att vad är våld? Vilket perspektiv? Hur ser vi på vad är våld? Och det tycker jag också går igenom från skolpersonal, yrkesverksamma, myndigheter. Liksom vilken lens vi använder. Har vi brottsförebyggande eller våldsförebyggande? Vilken lens vi använder att se på problemet kommer också avgöra vilka åtgärder vi vill ta till. Så att få till den här samverkan både mellan myndigheter och mellan forskningen för att liksom få ett bredare perspektiv är jätteviktig. Genus och genusvänden arbete vet vi har större effekt på förändring över tid. Däremot så är det mycket svårare i det lilla rummet eller i verkligheten att jobba med, för att det utmanar makt på ett annat sätt än vad våld kanske gör. Men ska vi få spridning på det här så kan inte en ideell organisation sitta utan och hålla samtalen hela tiden. Det är inte hållbart. Vi måste börja utbilda yrkesverksamma att hålla metoder vi vet fungerar eller kan vara lovande. Och då måste yrkesverksamma, fritidsledare, skolpersonal, de måste få förutsättningar. Och då måste skolledning vara med. Och skolledning hålla, och då börjar komma upp i implementering och implementeringsforskning. Så vi behöver både metodforskning om vad som fungerar och implementeringsforskning, vilket ni också nämner i rapporten som så här viktiga delar. Och för att det ska fungera så att det inte bara är en skola eller en fritidsgård, våldet rör sig ju på sig i hela samhället, så behöver flera aktörer vara med. Och då behöver en kommun ta det helhetsgreppet, vilket många gör. Bland annat utifrån den här handboken Inget att vänta på som Jämställdhetsmyndigheten äger och sprider. Bygga upp kapacitet och kunskap i kommunen kring våldsförebyggande. Och här kommer det här igen som ni nämner. Vad är våld och vad är förebyggande arbete? För det är också svårt att göra rätt insatser när vi inte kan liksom alltid definiera det rätt. Det gör det också svårt att veta för oss så att vi inte tar resurser ifrån insatser till de som är i behov av stöd till att förebygga, utan att det är olika potter. Och det blir svårt om vi inte liksom rent definitionsmässigt har koll på de olika bitarna. Så idag tillsammans med länsstyrelser så testar vi både glesbygdskommun och i större kommuner hur en kommun då kan ta ett helhetsgrepp kring den våldsförebyggande frågan och jobba på flera olika arenor. Så att vart en barn och unga befinner sig så möts de utav samma kunskaper och samma liksom bemötande och förändringsidéer, det vi vet skapa förändring. Men där behövs det också mer forskning. Alltså när ett helt samhälle börjar röra på sig och inte enskilda metoder eller enskilda verksamheter. Så vad händer när hela samhällen börjar röra på sig? Ja, stora frågor som väcks här, som vi hör då att det behövs mycket forskning. Hur, om jag skickar frågan vidare till dig Sabina, du jobbar ju också i den ideella sektorn, och har du några reflektioner kring det här med vilken roll som ni spelar och inte minst också vilken forskning tror du att ni behöver framöver för att kunna göra ett ännu bättre jobb? Jag tänker att när det gäller ideella sektorn och de organisationer och föreningar som jobbar med hedersvåld, så har man ju haft en oerhört viktig roll för att kunna sprida kunskapen och höja medvetenheten om hedersrelaterat våld och förtryck. Och man har ju varit en oerhört viktig roll och aktör i det här utvecklingsarbetet som vi har skett. För att det har gjorts många viktiga insatser när det gäller hedersrelaterat våld och förtryck. Och inte minst har vi bättre lagstiftning idag än vad vi hade för 10 år sedan. Sen att det inte riktigt ändå fungerar i praktiken, varken när det kommer till lagstiftningen som inte tillämpas i den utsträckningen som vi önskar att man ändå gjorde. Eftersom det är alldeles för många där ute som är utsatta för enormt mycket våld. Men de som utövar våldet, de gärningspersonerna, döms ju i allt för låg utsträckning. Så det behövs ju många liksom egentligen... Det behövs mycket forskning vad gäller hedersrelaterat våld och förtryck. Sen vill jag ändå lyfta upp att det har faktiskt gjorts en del forskningsinsatser. Astrid Schlüter är en av dem som har forskat om det i det här området. Även Devin Rexvid och Hanna Linell
Så det har gjort en del viktiga insatser även inom forskningen, men det går ju väldigt långsamt när det gäller hedersrelaterad våld och förtryck. Så vi är ju naturligtvis tacksamma att det här också lyfts upp i det här sammanhanget, för vi behöver mycket mer. Vi gör ju som ideell sektor oerhört mycket insatser, men vi behöver också ta nästa steg i det här arbetet också och se vilka av de insatser som görs faktiskt hjälper. Och det är likadant som kan vi se även när det gäller socialtjänstens insatser, kommunernas insatser. De gör enormt viktiga insatser många gånger i de enskilda fallen, men vi vet inte riktigt med vad det är som gör att det funkar i vissa fall och det funkar inte i andra fall. Så här skulle man ju verkligen vilja liksom, på något sätt hitta metoder framåt för att följa de insatser som görs på olika nivåer. Det var någon här som nämnde en studie från 2009 som jag tror Socialstyrelsen gjorde, där man intervjuade flickor som har varit utsatta för hedersvåld och var placerade. Deras erfarenheter är viktiga, och vi skulle behöva en någon liknande studie nu, för den studien är sedan liksom mer än 10 år gammal. Och där skulle vi vilja att man gjorde någon typ av studie för att se vad är det som har förbättrats idag. För vi vet att det har förbättrats, det här arbetet. Och sen finns det tyvärr fortfarande så att vi har krafter i samhället som håller det här arbetet bakåt hela tiden. Men det görs ändå viktiga insatser, men där behöver vi också se ger de den effekten vi vill ha. Regeringen satsar ju många miljoner och olika regeringsuppdrag till olika myndigheter när det kommer just till hedersrelaterat våld och förtryck, vilket vi är såklart oerhört tacksamma och positiva till. Men man behöver också följa upp dem. Vad ger de här insatserna, de här regeringsuppdragen? Så att man inte bara fortsätter i samma bana som man har gjort i 10 års tid här med olika regeringsuppdrag, utan att faktiskt följa upp det och se, ger den effekten vi önskar? Sen så vill jag också, när det kommer till det förebyggande arbetet, som det har konstaterats så finns det ju tyvärr inga, vi känner inte till några särskilda metoder som skulle kunna fungera, men det vi tror är viktigt just när det kommer till hedersrelaterat våld och förtryck, det är att det görs tidiga insatser, att man börjar med det förebyggande arbetet redan på förskolenivå. Vi tror inte riktigt att utifrån den erfarenheten vi har och det vi har sett genom åren, att det hjälper att börja liksom med bara vuxna människor, utan man behöver börja redan på förskolenivå. Det är svårt att kunna förändra människors värderingar och kulturella aspekter som finns i det här arbetet med enstaka stödsamtal eller stödinsatser från kommunerna, utan ska vi förebygga hedersrelaterat våld och förtryck så måste vi börja tidigt. Vi kunde ju se från rapporten i Malmö stad där hedersförtrycket är utbrett i förskolenivå. Och här behöver man ju se till att både att förskolepersonalen har kunskap om hedersrelaterat våld och förtryck, men man också har stöd från cheferna. Och att man vet hur man ska kunna hantera. Det finns en enorm osäkerhet bland yrkesverksamma hur man ska bemöta, hur man ska hantera hedersrelaterat våld och förtryck. Och då behöver man naturligtvis ha konkreta metoder och riktlinjer på sin egen arbetsplats kring det. Vi måste gå vidare så vi hinner bara få höra lite från polisen innan vi avslutar. Tack för de jätteviktiga poängerna som du gjorde. Jag skickar vidare till Åsa. Hur tänker ni på polisen kring det här med samverkan med den ideella sektorn och kring det här som vi har diskuterat kring forskning? Vad behöver ni för forskning för att kunna göra ett arbete? Egentligen sammanfattningsvis behöver vi nästan forskning på alla plan för att kunna förbättra polisens möjligheter att arbeta. Men samverkan är ju otroligt viktig. De här brottsoffren det är fråga om har ju inte alltid förmåga att själv kunna anmäla brott till polisen. Och där är ju samverkan jätteviktig. Och ideella organisationer är ju väldigt viktiga i att kunna sprida budskapet också. För att det är inte alla barn, för det är ju många gånger barn som är utsatta för hedersrelaterat våld och förtryck, att de inte ens förstår att det de är utsatta för är brott. För att tyvärr blir ju våld och förtryck och hot en del av vardagen för många av de här. Så att det är ju jätteviktigt med samverkan. Och för att man ska kunna samverka på ett bra och effektivt sätt så måste vi också veta vad vi behöver samverka kring
Och här behövs ju forskningen. Och man nämnde ju bland annat sekretess. Det finns ju en hel massa saker som gör att det blir svårare att samverka. Men där så tror ju vi att forskning kan hjälpa. Ett annat problem är ju också att inom den här gruppen där risken att bli offer för hedersrelaterat våld finns, så kan ju också förtroendet för samhället vara ganska lågt. Och det är också någonting man behöver titta på. Och för att om man då ska kunna jobba preventivt, så måste man ju också respektera att Sverige är en rättsstat och att det är den samhällsordningen som råder. Och här saknas det ju forskning. Vilka åtgärder ska göras och när, av vem? Hur ska man samverka på bästa sätt? Vad finns det för fällor? Så att det finns ju ett väldigt stort fält att kunna forska i. Mm. Jättebra. En sista fråga då till Erika här då. Jag tror du nämnde att ni har bland samarbetat med studenter och forskare. Hur tänker du att ni när det gäller våldsförebyggande arbete för våld i nära relationer kan liksom förbättra detta utbytet mellan forskare och poliser? Jag tänker att i mycket av det vi gör nu så har vi faktiskt med olika lärosäten, forskar, liksom olika högskolor och universitet på för att utvärdera våra liksom projekt och det vi testar. Men jag tänker också, jag har jobbat nästan 10 år på brottsoffer- och personsäkerhetsverksamhet i Stockholm Nord, och där gjorde vi väldigt många riskanalyser, strukturerade riskanalyser, och jobbade med stöd och skydd. Och det här är ju väldigt nära socialtjänstens arbete också. Så där tog vi emot, har handlett väldigt många socionomstudenter till exempel, också kriminolog- och psykologstudenter. Och det är ju också ett sätt att liksom jobba med det här redan från början när de gör sin verksamhetsförlagda praktik. Att få en inblick i hur polisen jobbar också. Gör nyfikna på liksom, och att vi också lär oss, för vi har många fantasier om varandras verksamheter som ofta inte kanske stämmer helt, utan vi behöver prata och lyssna och vara nyfikna på vad de har för möjligheter och hur vi kan hjälpa varandra att faktiskt kunna nå målet gemensamt. Och det är ett sätt att liksom ta emot studenter och öppna upp för den typen, och det finns ju fler verksamheter inom polisen som kan göra det och som ligger nära olika liksom andra skolors utbildningar. Och också just de här riskreducerande insats som också är ett samarbete mellan brottsoffer och personsäkerhet som man då har testat ut under flera år nere i Region Syd. Där då man gör en riskanalys och ser att som en åtgärd så kan det vara bra att man har samtal med våldsutövare. Och då är det polisens förhandlare som också tittar noga på ärendet och ser om det kan vara en bra åtgärd, och så har man då ett samtal och ser möjliga vägar framåt och hur man kan hjälpa den här eller liksom stötta upp och också tala om konsekvenser i ett beteende. Och där har man haft väldigt, väldigt goda resultat på just ärenden som rör våld i nära relation. Så att det finns ju olika, och det har också utvärderats väldigt noga nerifrån Malmö. Tack. Tack så mycket. Mycket att jobba vidare med här. Och nu är det tyvärr så att vår tid nästan är slut. Det känner jag att vi hade kunnat prata minst en halvtimme till och få med fler perspektiv här. Men jag vill passa på att tacka alla er som har varit med i panelen här och givit oss värdefulla insikter, och även såklart tacka våra presentatörer här, Susanne och Joakim. Och allt det arbetet som har gjorts med den här kartläggningen av forskningen. Jag vill också såklart passa på att tacka alla er som har varit med och lagt er tid idag för att lyssna på den här webbinariet. Och jag vill passa på också säga att det här kan man titta på i efterhand, så det kommer ligga på vår hemsida forte.se för er att sprida och titta på vid ett senare tillfälle. Och som jag nämnde tidigare också, så finns nu rapporten i en digital version som man kan ladda ner. Återigen, stort tack och på återseende. Hej då!